Ja, hej! Välkomna till dagens gudstjänst här i Folkkyrkan den 14 april. Blåsigt väder har vi. Det känner sig lite blåst när man går ut. Alltså jag måste säga att jag är väldigt fascinerad över hur Herren talar till oss. För så här, alltså här i början på veckan, alltså lite panik, jag har absolut ingenting att säga. Tänkte jag ringa Maria, hon är mycket bättre på det. Men sen då från absolut ingenstans så får jag ett ord. Samhörighet. Smaka på det. Samhörighet, ja. Vad gör vi? Ja, vi går in på Google. Och som så står det. Att ingå i en grupp, organisation, familj, nation eller andra sammanhang där människor upplever samhörighetskänsla och visar lojalitet mot varandra och gruppen som helhet. Okej. Jaha, ja. Och då kommer jag att tänka på, alltså, vi säger som Lindis inledde förra söndagen, en resa från Örebro till Borås i snöstorm. Och då var det ju liksom, då var det ju en liten grupp där som hade samma mål. Och det var ju att ta sig till Borås då. Och då var det ju liksom främmande människor som på något sätt kände sig en samhörighet ändå. För de vände ju sig till varandra för att kunna hjälpa och alla skulle komma hem tryggt. Jag kan säga också, liksom, jag och Ingmar, vi var ju åkt sådana här Segway i Göteborg för ett tag sedan. Och då var vi ju en grupp på 10-12 personer, helt främmande människor. Men så på något sätt, alltså ändå, när man sätts ihop i en grupp, men man har samma mål, då känns det lite som, yes, vi mot världen, ungefär, va? Och det är ju, man håller ju ihop. Och man hjälper varann. Ja. Vi åkte över en sån där liten bro som var en kulle. Och Ingmar Segway, den la av, den slutade fungera. För man skulle ju luta sig framåt för att åka framåt. Och han lutade sig längre och längre och längre fram. Och man rullade ju bakåt ändå. Ja. Och jag körde ju bakom honom då, så det blev ju... Jag kom ju av den där i en väldig fart. Och det var ju liksom människor som man inte kände. De liksom, oj men gud, hur gick det? Gick det bra? Nej, men gå ner här och börja härifrån istället. Liksom man, liksom man hjälper varann. Och man bryr sig om. Och sen kan man ju fråga sig liksom, alltså med allt detta nu då. Vad vill han tala om oss med detta egentligen? Jo, det är ju det viktigt för oss att tillhöra en grupp. Eller en familj. Eller ett sammanhang. Ensam är stark kanske man har hört. Men nej, jag tror inte det stämmer. För vi behöver verkligen varandra. Som vår församling, som är som en familj. Där man blir sedd, man blir älskad, man blir accepterad. Just för den fantastiska person som man är. Och det är ju så som vår far i himlen vill att vi ska leva. Vi ska vara nära varandra. Vi ska vara nära honom. Och släppa honom helhjärtat in i våra liv. Och jag säger det är så underbart. Att det ger en sån känsla av inre frid. En inre trygghet. Och ett hjärta som fylls på med outtömlig kärlek. Här och nu, exakt när vi behöver det. Och det är ju så som vår far verkar. Han vet vad vi behöver, alltid. Att känna att man är med i hans grupp. I hans familj, det skapar ju liksom en sån stark och fantastisk samhörighet. Så... Jag tycker liksom sånt, jag kan prata för mig själv. Jag är väldigt mycket med min skärm och min mobil. Men att försöka låta lägga den åt sidan. Och låta vår far i himlen närma sig oss. Och det som, ja, den där skärmen, det är det som ett gift. Så
Vi får be om att han hjälper oss. För det där med samhörighet, det kommer inte riktigt av sig själv. Den väntar ju inte på. Utan vi måste ju... Samhörighet kommer inte när vi väntar på den. Så var det. Utan när vi vänder oss utåt och hjälper varandra och ser varandra. Mm. Så jag vill läsa Filipperbrevet 4:4-7. Gläd er alltid i Herren. Än en gång vill jag säga, gläd er. Låt alla människor se hur vänliga ni är. Herren är nära. Gör er inga bekymmer för något, utan låt Gud i allt få veta era önskningar genom åkallan och bön med tacksägelse. Då ska Guds frid, som övergår allt förstånd, bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Så vi tackar dig, Herre, att du är med oss. Att vi får tillhöra din grupp, Herre. Din samhörighet. Din familj. Att vi alltid kan vända oss till dig. Oavsett vad för tankar och känslor vi har, Herre, kan vi alltid vända oss till dig. Och tack för att du alltid ser oss. Att du alltid ger oss trygghet. Att du alltid älskar oss. Även om vi tar våra snedsteg så finns du där, Herre. Alltid med oss. Och vi är tacksamma för det, Herre. Så tack för att du är vår far. Du är vår familj. Vi ingår i din samhörighet, Herre. Så tack. Amen. Amen. Nu ska vi lovsjunga vår ärade fader. Och han vill höra, som vanligt, alla röster. Ja, så nu tar vi i. Ja. Vi ska börja med en för många, inklusive mig själv, ny sång idag. Och texten är ganska bra. Jag vill proklamera namnet Jesus. Wow. Ska försöka lära oss den. Vi får se då. Jag vill proklamera namnet Jesus. Över varje hjärta, varje själ. För namnet Jesus. Jag vill proklamera namnet Jesus. Över varje hjärta, varje själ. För i min närhet finns det fri för alla. Namnet Jesus. Vi kan stå och gå, vi som är.
Thank you.
dag. Wow.